Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, dagarna du minns. Sportson, cyklar, verkstad och tillbehör. Och Bocamp, bostadsrätter med campingläge. Och hjärtligt välkomna till Bingolotto, Sveriges enda folkspel. Och det är klart, det är premiär, men mycket är sig likt, det törs jag lova. Vi spelar fortfarande 3 bingospel. Allt överskott går till våra föreningar runt om i vårt avlånga land. Och ni som ännu inte skaffat en bingolott kan göra det på bingolotto.se. Men mycket är nytt. Vi spelar bara en timme. Det är inga avbrott överhuvudtaget, så det finns inga planerade kissepauser överhuvudtaget. Sen är jag ny också faktiskt, och för mig måste jag säga att det är en stor ära att få ta över detta program, för föreningslivet för mig är oerhört viktigt. Tittar vi på skolan så gymnastiktimmarna drar de ner, barnfettman ökar och föreningarna får allt mer knapert. Så ni som jobbar ideellt som ledare och eldsjälar, så ni gör ett otroligt bra jobb att ta hand om våra barn och våra ungdomar vecka ut och vecka in, så det är all heder och red åt er faktiskt. Det tycker jag är, ja, det är... En annan nyhet är att jag ständigt kommer att ha 5 gäster som står med mig vid ett miljonhjul. Vanligtvis så är det ni som har vunnit er plats här. Men dagen till ära så är jag handbollsspelare från Kärra HF, handbollsförening. Välkomna hit! Tack! Det är Josefin, det är Elin, Caroline, Julia och Isabella. Och det är ni som ska spela om chansen på att få snurra fram 3 miljoner. Nu är det ju så, det är en specialkväll, så att de pengarna som snurras fram i slutet på programmet, de kommer vi att låta ut till en ensam vinnare som har en bingolott där hemma. Så det gäller att sitta med hela timmen. Och Bingolotto är ett renodlat spelprogram. Vi har mer vinster än någonsin. 45 nya vinstchanser på Bingolotto. Så att här står jag och gafflar när vi egentligen borde börja spela. Så nu kör vi igång. Ettans bingo. För den som prickar rätt i ettans bingo kryllar det av vinster. Cyklar för hela familjen. Vitvaror för 10 000 kronor. Eller varför inte en solig resa till Egyptens Hurghada med sina fantastiska promenadstråk. Ta chansen att byta ut hela tv-rummet mot ett nytt modernt värt 40 000 kronor. Eller bli den som får köra runt i en Volvo S60 D3 Momentum. Har ni tur får ni själva välja vinsten till ett värde av hela 50 000 kronor. Ja, och ni som spelar med mig här ikväll, ni spelar med en unik bricka. Det är alltså ingen vanlig bingolott som de som står vid miljonjordet spelar på. Utan 3 av er kommer att få bingo under kvällen. Vilket gör att ni har tagit er till finalspelet. Och med chans att snurra fram 3 miljoner. Så från och med nu så spelar ni 5 alltså om 3 miljoner. Då tittar vi på första siffrorna. Bertil 14, 1-4. Olof 64, 6-4. Och tänk på också att nu kan ni vinna både på lodrätt och vågrätt rad. Ivar 16, 1-6. Niklas 43, 4-3. Bertil 7, enkel 7. Ivar 17, 1-7. Olof 75, 7-5.
Olof 71. Sjua etta. Gustav 49. 4-9. Gustav 58. 5-8. Och när någon av våra spelare vid bordet ropar bingo, då är bingospelet över. Det är så det funkar. Niklas 36. 3-6. Bertil 9. Enkel 9. Jag har 4 på raken. Olof 74. 7-4. Olof 62. 6-2. Niklas 32. 3-2. Jag också har 4. Hur går det för er tjejer? Är det någon som har 4 på raken? Ja, nej. Va? 2? Ja. Julia, vad saknar du för siffra? 15. 15, jag saknar 28. Caroline? Jag vill ha Bertil 5. Du vill ha Bertil 5? Ja. Vi får se vad vi kan göra. Vi fortsätter att snurra siffror. Niklas 31. 3-1. Kom ihåg att titta lodrätt också. Så kan ni få bingo där. Gustav 53. 53. 5-3. Och här ser ni lite grann av det ni kan vinna i ettans bingo. En kille i keps bland annat. Bertil 8. Enkel 8. Olof 67. 6-7. Gustav 55. 5-5. Olof 70. 7-0. Ivar 30. 3-0. Ingen i studion som har fått bingo här. Ja, kolla. Gustav 57. 5-7. Niklas 42. 4-2. Du skulle ha 41. Var är en ifrån? Var är en ifrån? Bingo! Va? Ah! Yes! Ivar 20, 2-0. Och bingo från Elin var det, va? Ja. Jajamän. Stort grattis. Tack. Stor applåd. Yes. Och grattis alla ni som fick bingo där hemma också. Passa på nu och ring in så att jag får dra fram mina första luckor. Jag har ju aldrig gjort det förut och kanske inte ni heller. Ring in på 099 432 32. Och nu har ni faktiskt chansen att vinna något väldigt fint. Chansen att åka med Bingo Lottos jubileumsresa med Lotta Engberg. Ja, visst. Ett fantastiskt pris. Jag vet inte om ni vet vem Lotta Engberg är, men en otroligt begåvad tjej som nog kommer jättelångt. Nej då, jag vet mycket väl vem hon är. Jag ska gärna åka med på den här resan också. Det är en riktig höjdare. Ring in och vinn Bingo Lottos jubileumsresa till Gran Canaria för 2 personer. Resan avgår den 4 oktober och boendet blir på det 4-stjärniga hotellet Blue Village Playa Feliz. Det blir trevliga kvällar med bingo och underhållning med Bert Idovs, Jessica Andersson och ingen mindre än Lotta Engberg. Ring in och vinn. Res till solen med Bingo Lotto. Resan är värd 23 000 kronor. Och vilka som vinner får ni reda på lite senare i programmet. 099 315 80.
Och nu en man som är ständigt aktuellt och ständigt ut på turné. Här kommer han, Christer Sjögren. Fullständigt lysande. Christer Sjögren ska ut på en massiv julturné, vet jag. 35 olika ställen, tror jag att det var, med Pernilla Wahlgren bland annat. Det är bara när man står så här nära som man hör vilken fantastisk basröst han har. Jag ska prata med Christer om det sen. När fick han den här rösten i puberteten? Måste han ha skrämt livet ur lärarna när han svarade i skolan. Det är rätt övertygad om. Men nu ska vi ha några vinnare med oss, hoppas jag. Åh, min första som ringer in. Hallå? Hallå där. Hej, vad heter du? Hej, Emma Jonsson. Hej, Emma Jonsson. Var ringer du ifrån? Från Eskilstuna. Från glada Eskilstuna. Ja, är det första gången du har ringt in och vunnit och kommit fram så här långt? Ja, det stämmer. Det är det. Då kan jag visa lite hur det ser ut. Vi har 9 luckor.
Du får välja en siffra här och där bak ligger det kontanter och resor och annat. Och sen har vi då fritidsresan som jag kan gå in på lite senare när du kommer dit. Den beryktade färgfemman där det bara öser ner bilar och miljoner över dig. Och sen har vi tolvan. Så då är det frågan, vilken lucka väljer du av de här nio? Nummer fem, då markerar vi den. Så där. Vad gör du i Eskilstuna? Pluggar, jobbar? Jag är hälsad på min mamma. Aha, och så satte ni ner och såg på Bingolotto. Precis. Härligt. Vart bor du i vanliga fall då? I Stockholm. Aha, ja, men det är ju nära. Aha. Ja, precis. Med norrländska mått så vänder du inte ens bilen när du skulle dit, utan du backar hem. Ja, det står där. Ja, det är lysande. Då ska vi kolla och se vad du vinner nu när du är hemma hos mamma och spelar. Vi vänder på lucka fem. Ja. 25 000 kronor. Stort härligt. Grattis. Tack så mycket för att du ringde in, Emma. 25 000 kronor. Det är nästan så att du kan köpa en bil för pengarna, höll jag på att säga. Tack så mycket. Vi har fler som ringer in. En till vinnare. Hallå, hallå. Hallå. Hej. Vad heter du? Anette Nygren. Hej. Anette Nygren som ringer från? Söderhamn. En gång till. Söderhamn. Ja. Ja. Det är en fin stad. Det är en bit från motorvägen E4, så det är så skönt att komma till er. Jajamän. Vi har nio luckor, åtta kvar. Vilken väljer du? Oh, herregud, vad ska jag ta? Nummer tre. Ja, vi markerar trean så där. Är trean ett favoritnummer eller nej, vad? Nej, jag hade tänkt att tagit fem, men det gick ju. Alltså, den går väldigt mycket just nu. Ja, det är spännande. Ja, vad gör du i Söderhamn? Ja, vad gör jag? Just nu är jag semester, så det är skönt. Fortfarande, vad skönt. Mm. Är det flera veckor kvar på semestern? Eller? En vecka till. En vecka till, då hoppas vi på bra väder. Mm-hmm. Men du, då ska vi ta och titta vad som är bakom trean och se om semestern kan bli lite. Tolvan! I kväll är tolvan laddad med kontantvinster, cyklar, en resa till Teneriffa, 3D-tv, mat, vitvaror och heminredning. Resor till Thailand, Mexiko och Barbados. Sist men inte minst, en Volvo C30 R-Design värd 243 400 kronor. Ja, det finns mycket bakom de här luckorna. Det är ett veritabelt smörgåsbord. Aha. Ja, så att nu ska du välja någon av dessa 12 luckor. Har du någon favoritsiffra? Jag tar fem nu då. Nu tar du fem. Och jag är ju nyfiken, och det är fördelen med att vara programledare. Man kan tjuvkika lite grann. Hur länge hade du kvar på semestern, sa du? En vecka. Det kan bli lite knepigt, för Mexiko ska du åka till. Allvar? Ja, du behöver inte åka redan imorgon eller så. Men det är en resa för två personer i två veckor med boende på Sensatori Azul Resort Mexico. Oj. Ja, det är riktigt lyxig och det är värde upp till 50 000 kronor. Okej. Det låter väl bra? Det låter kanon. Ja, då får du börja planera semestern nästa år. Ja, det ska jag göra. Tack för att du ringde. Tack. Hej då. Vad roligt. Men ingen rast, ingen ro, utan nu fortsätter vi. Vi kör ju utan avbrott, så nu är det dags för tvåans bingo. I tvåans bingo finns det en semesterresa till afrikanska kustens pärla Kap Verde och en weekend i Wien med utsikt över böljande blåa floden Donau. Bland siffrorna gömmer det sig även en fartfylld Volvo V70 D3 Momentum värde 356 500 kronor samt den stora bingofinalen. Då får ni komma till Janne Bilund i studion och spela om miljonhjulet där det finns chans på hela 3 miljoner kronor. Jajamän, Elin har lämnat er för att gå vidare till finalspelet och den av er som får bingo nu med era specialbrickor gör henne sällskap. Och som ni kanske hörde nu på den här trailern som gick, ni som får nu bingo på den här raden som heter bingofinal. Ni har alltså en garanterad plats här vid hjulet med chans på 3 miljoner. Så att all lycka nu när vi kör igång tvåans bingo. Där har vi Niklas 41. 4-1. Gustav 51, 5-1.
Bertil 11. 1-1. Gustav 60. 6-0. Ivar 18. 1-8. Bertil 1, enkel 1. Niklas 31, 3-1. Håll koll på den lodräta raden också, för det känner jag att jag har svårt att göra. Gustav 55. 5-5, samtidigt som ni såg Kap Verdeöarna och vitvaror. Det är mycket fina priser som finns under denna omgång. Olof 69. 6-9. Niklas 42. 4-2. Gustav 50. 5-0. Olof 75. 7-5. Ivar 21. 2-1. Nu har jag bara 61 kvar att få, så kan jag ringa in. Ivar 16. 1-6. Bertil 9. Enkel 9. Ja, jag har en kvar. 61. Hur går det för er? Är det någon som har fyra? En kvar. Ja, också en kvar. Va? Så många. Vad saknar du för något, Josefin? Olof 72. 72. Caroline? 47. 47 och 13. 13 och halvknackigt för dig då. Ja, precis. 24 och 73. Ja, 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 men det är några siffror kvar, misstänker. Vi fortsätter. Gustav 58. 5-8. Olof 63. 6-3. Ja, oh, härligt. Ute i studiepubliken ropar de. Bertil 3, enkel 3. Ivar 24, 2-4. Niklas 43. 4-3. Olof 70. 7-0. Gustav 49. 4-9. Bertil 13. Bingo! Bingo! Julia fick bingo! Grattis! Och det avslutar denna bingo-omgången. Du har tagit dig till finalspelet. Och stort grattis även ni där hemma också. Passa på att ring in nu och får vi öppna lite luckor. 099 432 32. Och missa, oh, ni som har fått bingo på raden, bingofinal, det får vi inte glömma. Och jag vet att några har fått det. Ni har instruktionerna på lotten hur ni ska göra, men ni måste höra av er till oss så får ni stå här vid hjulet. Ni som har fått raden bingofinal alltså. Och nu, missa inte sista chansen att ringa in på Bingolottos jubileumsresa till Gran Canaria. Lotta Engberg med artister. Alla med lott har en minut på sig att ringa innan slussen stängs. 099 315 80. Passa på!
Japp, och nu ska vi lotta ut en nyhet. Om ni tittar på eran bingolott alldeles i nederkant, faktiskt på ettans bingo. Det finns egentligen på bägge sidor av eran lott hittar ni Du väljer vinsten. Ni får välja mellan vinster på båda sidor och vi lottar ut på ert bonusnummer. Och vi börjar med 100 000 kronor på bonusnummer 2942. Och du får välja mellan vinsterna du ser på lotten där till ett värde upp till 100 000. Vi fortsätter, höjer insatsen. Nu har du 250 000 kronor att välja vinster för. På bonusnummer 4951. Fantastiska. Det blir underbart det där tror jag. Att få plocka bland alla vinster. Grattis alla ni som vann. Och jag hoppas att vi har någon... Jajamän, telefonsignalen funkar. Hallå, hallå. Hallå, har vi någon där? Hej! Hej. Vad heter du? Inger Dahlberg. Hej Inger Dahlberg. Vart ringer du ifrån? Jag ringer från Östhammar. Från Östhammar. Vad trevligt. Ja, ja du vet hur det går till. Du ska välja en siffra här. Ja. Vilken har du någon favoritsiffra som du känner? Vad svårt. Jag tar nummer 2, tack. Nummer 2. Då markerar vi 2:an. Har det regnat i Östhammar idag? Nej, här regnar det nästan aldrig. Aha, du jobbar på turistbyrån i Östhammar med andra ord. Ja, jag knäcker där ibland. Vart sitter du nu någonstans? Sitter du hemma eller i sommarstugan? Eller? Nej, vi är säsongskampar i husvagn. Vi är här från sista april fram till slutet av augusti. Annars så bor vi i Uppsala. Aha, ja, men det är inte så långt ändå. Nej, det är perfekt. Bara 7 mil så att det är underbart. Så är det dåligt väder kan ni åka hem när ni är säsongskampar? Ja. Ja, men som sagt, det är nästan aldrig dåligt här. Nej, jag har förstått det. Hur många är ni i familjen då? Vi är 2. Ja, det är du och... Vi har 300, vi är 5. Ni bor lite större då hoppas jag, i säsongscampingen. Ja, men det vet man. Finns det hjärterum, finns det stjärterum? Ja, absolut. Då så, då ska vi titta om var det finns plats i stjärterummet i övrigt. Här har vi lucka 2. Ja, va? En tv. Jag tackar så mycket. Det är en Samsung LED-TV med en massa smarta funktioner som gör att... Och det är ett värde till 20 000 kronor. Hoppsan. Ja, visst. Så nu kommer jag ännu närmare hem till dig också. För sänder vi 3D, då kommer jag sitta i knät och spela bingolotto med dig. Du är så välkommen. Ja, det tackar vi för. Tack så mycket för att du ringde. Hej då. Tack så jättemycket. Hej. Hallå, hallå. Vem är det som ringer? Ja, det är Leif Karlsson. Det är väl självklart. Det lät väldigt bestämt att stå. Leif Karlsson från? Tandsjöborg. Tandsjöborg? Jajamän. Vart ligger den centralorten? Den centralorten ligger mitt mellan Orsa och Sveg ungefär. Oj. Är det bara du som bor där då? Eller hur? Ja, det är jag och några till. Ja, det är så. Du ska få välja en lucka. Okej. Okay. 1, 4, 6, 7, 8, 9. Vi tar 8. Vi tar 8. Vi markerar den. 8, är det något, är det ditt lagnummer när du spelade rugby? Nej, det var det som ungarna sa först här så. Jaha, ni sitter i hela familjen? Jajamän. Ja, vad roligt. Men ni säsongskampar inte utan ni är hemma? Vi är hemma. Ja, har du något idrottsförflutet eller så? Nej, inte mycket. Inte mycket, men skog och mark är viktigt för dig? Jajamän. Härligt att höra. Då ska vi ta och titta vad ni vinner på lucka 8. Ja. 50 000 kronor! Perfekt! Stort grattis! Ja, jajamän! Stort grattis och tack för att du ringde! Ja, tack så mycket! Jajamän, hej då! Hej då! Ja, fantastiskt! Det var ju fullständigt lysande. Jag nästan kommer bort med av den här glädjen. Men nu ska vi helt enkelt spela kvällens sista bingo. Det är 3:ans bingo. Nu finns det chans att välja vinsten till ett värde av hela 100 000 kronor. Förutom det ligger en Volvo V60 D3 Momentum i 3:ans bingo värd 340 500 kronor. För den resugne kanske en weekend i Berlin hägrar eller en avslappnande kryssning i Indiska oceanens mest spännande ögrupp Maldiverna. För den som vill stanna hemma kanske en ny matgrupp till köket är drömmen eller en HD-projektor till tv-rummet. Ja, nu är det dags. Den av er tre som får bingo nu går vidare till finalspelet. Det är också det som avbryter 3:ans bingo. Så att jag tycker att vi kör igång på en gång. Lycka till där ni hemma också när vi kör igång 3:ans bingo.
Niklas 41. 4-1. Olof 73. 7-3. Gustav 48, samtidigt som Maldiverna dyker upp. 4-8. Bertil 9, enkel 9. Gustav 52, 5-2. Niklas 32, 3-2. Glöm inte heller de lodrätta. Ivar 30, 3-0. Där ser vi finalspelarna också som fortsätter spela. Vill vinna ännu mer. Olof 74, 7-4. Följaktligen Olof 75, 7-5. Tänk vad slumpen gör. Niklas 31, 3-1. Gustav 50, 5-0. Gustav 54, 5-4. Ivar 18, 1-8. Bertil 11, 1-1. Olof 63, 6-3. Så där, hur går det för er? Är det någon som börjar närma sig? Nej. Ja, det är lika tre. Jag har 3 på raken. Ja, jag med. Vad saknar du för? 44-1. 44-1? 60-59. Jag har ingenting. Du har ingen i rad. Det är väldigt svårt att få det, kan jag säga. Vi fortsätter några siffror, se om det går bättre. Olof 72, 7-2. Bertil 1. Det börjar det. Oj, jag har ju 4 lodrätt. Den glömde jag kika på. Niklas 40, 4-0. Bertil 7, enkel 7. Bingo i studion. Det var inte första gången det där bordet heller fick bingo, tror jag. Olof 62, 6-2. Niklas 34, 3-4. Gustav 46, 4-6. Ivar 17, 1-7. Åh, bingo! Gustav 56, där kom det! Ja. Stort grattis, Caroline! Tack. Du går vidare till finalspelet. Du går vidare till finalspelet. Tack ni övriga som har spelat. Lycka till med handbollen också. Säsongen drar igång alldeles strax, har jag förstått.
Så gäller att kämpa, vi ser dig senare i finalspelet. Och alla ni som fick bingo där hemma nu, ring in och öppna luckor med mig. Telefonnumret är det gamla vanliga. 099 432 32. Och i oktober så är det ett gäng som reser till Kanarieöarna. Jag tror det är den 4 oktober. Med Lotta Engberg, Jessica Andersson, Bert Idovs orkester. Det är Bingolottos jubileumsresa. Och vi har dragit vinnare. Och det är Nathalie Norén, Norrköping. Och Marita Larsson, Fredrikshamn. Stort grattis! Och ni som ännu inte fått bingo ikväll, nu är eran chans att ringa in och vinna. Jag talar om frispelet. Och vi har en hel del luckor som är oöppnade. Så ring in på 099 315 45. Bland annat 2 färgfemmer. Men nu, återigen, ska vi få lyssna på allas vår Christer Sjögren. Dessa år som har försvunnit, fick jag se dig mitt i vimlet ner på stan. Du verkade ha bråttom, men stanna och sa hej och fråga vad jag gjorde nu för tiden. Hur jag mådde och om allting ordnat sig. Och jag kände hur det brände i mitt inre när du sa att du var gift och hade barn. Förbrustna illusioner kan sätta sina spår. En gång i tiden älskar vi varandra. Och vem sa att tiden läker alla sår? Men det är samma gamla känsla som en gång för länge sedan. Samma längtan när jag ser dig här igen. Jag har vandrat så vet jag, det blir aldrig som förut. Och jag kände hur det brände i mitt inre. Och vem sa att tiden läker alla sår efter alla år? Du sa att du var ledsen en lång tid efteråt. Du kanske har något mer du vill berätta. Om du har tid, kanske vi kan följas åt. För det är samma gamla känsla som en gång för länge sedan. Samma längtan när jag ser dig här igen. Jag har vandrat långa vägar för att komma hem till slut. Ändå så vet jag, det blir aldrig som förut. Christer Sjögren, mina damer och herrar, va? Han kan nog bli något, det är jag rätt övertygad om. Vi ska ha någon vinnare med oss på... Hallå, tut i luren. Hej, hallå. Ja, hej. Ja, men där är du. Vad heter du?
Jag heter Kristina Fält och jag är från Eskilstuna. Va? Har du någon dotter som du spelar med eller? Nej. Det var ju någon från Eskilstuna som ringde, en dotter som hade hälsat på mamma i Eskilstuna. Ja, precis. Men känner du dem? Nej, det gör jag inte. Ja, okej. Men du ska i alla fall få välja en siffra här. Ja, tack. Vilken du har, 1, 4, 6, 7 eller 9? Jag väljer nummer 7. Då markerar vi nummer 7. Så, vad gör man en sån här dag i Eskilstuna? Ja, jag har precis kommit hem och plockat ordning lite grann. Vi har varit ute i husvagnen. Ja, det är husvagn för hela slanten? Ja. Ja, vad härligt. Ska ni vara i husvagnen ytterligare någon månad framåt och plocka bär och sånt, eller? Ja, vi är ju där, men jag tror inte vi kommer att plocka några bär. Ja. Okej, vi ska vända lucka i alla fall och se vad som ryms hemma hos er i husvagnen. Vi är värdiga på sina... ett vardagsrum. Det är... till ett värde av 20 000 kronor. Ja. Du väljer och vrakar bland möbler och inredning till ett värde av 20 000 kronor. Stort grattis. Tack. Tack så mycket för att du ringde. Hej då. Jag tror att det blir Sveriges finaste husvagn om hon inreder den. Hallå, vi har någon med oss. Hej. Hej. Senare, vad heter du? Egil Georgsson. Egil? Ja. Välkommen. Vart ringer du ifrån? Tack ska du ha. Jag ringer från Falköping. Från Falköping. Då tycker jag att Falköpings stolthet ska få välja en siffra här. Ja, tack för det. Vad har vi? 1, 4, 6 eller 9? Då tar vi 4. Vi tar 4, vi markerar 4. Har du följt så du vet vad det finns kvar för saker och ting att spela på? Jag har inte följt så mycket för det är min sambo som har kryssat och jag tittar på fotboll. Va? Din rackare, ja. Och det applåderar de här inne i studion. Det var väl rackars. Ja, precis. Det är kompisar. Och så tvingar hon dig att ringa istället då. Jajamensan. Så du vet inte vad du... Alltså vi har 2 färgfemmer och vi har fritidsresan kvar. Så det kan bli spännande. Vi ska ta och vända och kika vad ni vinner bakom fyrans lucka. Ja, det blir färgfemma. Ja, nu struntar du i fotbollen hoppas jag. Ja, ett tag i alla fall. Ett tag! Jo, vet du hur färgfemman går till? Ja, det vet jag. Du ska välja här och när samma färger dyker upp då är det färdigspelat. Men det är bara att välja en favoritsiffra. 4. Vi tar 4. Jag ska tjuvkika här. Nu ångrar sig sambon att hon inte har spelat, va? Eller är hon nervös? Jag vänder. Det är hem och fritid. 15 000 kronor börjar vi med. Okay. En mycket bra start tycker jag. Du får fortsätta. Vi tar 3 då. Vi tar 3. Taktiken är att samma färger kan inte ligga bredvid varann, eller hur? Det vet man ju aldrig. Nej, det är det som är så hopplöst. Ja, jag vänder runt. Jajamän, kök och mat 10 000. Ja. Vitvaror för 10 000 är det. Du får fortsätta. Vi tar nummer 7. Nummer 7. Ett gammalt favoritnummer för många. Tycker jag ska vända? Yep. Vi vänder och där var det tyvärr slut för där kom grönt upp och det var kök och mat 50 000. Men det är i alla fall kök och vitvaror för 10 000 och hem och fritid för 15 000. Ja, man får tacka. Absolut. Stort grattis. Tack ska du ha. Hälsa sambon så mycket. Det var hon som vann. Hon får fortsätta. Ja, det är bra det. Hej då. Hej då. Hej då. Ah, vad spännande. Nu har vi inte så mycket kvar, höll jag på att säga, bland de här. Vi har en färgfemma kvar och så har vi fritidsresan, så det känns ju riktigt bra. Och ni som inte har fått bingo än, ni ska ju ringa in på frispelet. Som sagt, färgfemman har vi kvar. Telefonnumret är 099 315 45. Men nu spelar vi finalspelet. Okej, finalspelet är någonting helt nytt, inte bara för mig, för våra spelare är nytt och även för er där hemma så är det helt nytt. Vi ska nämligen spela tärning. Den av er som först får 11 eller närmast under på 3 kast vinner. Får ni över 11 så är ni ute på en gång. Och ni bestämmer själva om och när ni vill stanna.
Ni slår ett slag åt gången i tur och ordning. Och vem var det som fick bingo först? Det var Elin som fick bingo först, ja, i första spelet. Så då inleder du. Sen vänder du inte koppen förrän du får min signal. Så varsågod och slå. Först till 11 alltså, så vänder vi så där. Det är väl inte jättespännande den här första omgången. Det är svårt att nå 11 med en sexsiffrig tärning liksom. Så du får vända. En femma, okej. Okay. Bra start. Då får vi be Julia att snurra tärningen och skaka. Så där. Ja, det är, återigen spänningsmomentet kommer i andra kastet, vänd. En fyra. Och Caroline, varsågod. Det är bara att skaka loss. Vänd så. Och ja, det är lika bra tycker jag att vi tittar och ser. Tre. Okej, okay, nu är det börjar bli spännande. Den som fick högst siffra i första omgången är den som börjar. Och Elin tar befälet på en gång, för det är hon som fick en femma. Och följande gäller, ja, du kan skaka och vända koppen upp och ner, så väntar vi där. Så där. Följande är det som gäller. Får du en sexa, då får du 11 och då är spelet klart. Då har du vunnit. Först 11 är det som gäller. Men klart, får du en femma sätter du en oerhört press på de övriga också. Så att förutsättningarna är rätt så klara. En sexa, tack och adjöss för resten. Jag tycker att vi öppnar och kikar. En tvåa. Okej, okay. Vilket betyder du uppe i 7. Okej, okay. Och då är det Julia. Ska vi skaka. Och dina förutsättningar är, ja, får du en sexa så är det ju 10. Och då har du ju blockat 10:an så att säga, för då fick du först upp till 10. Och Elin väntar nog till tredje omgången, eller så är hon iskall och stannar och hoppas att ni övriga går över 11. Caroline kan sitta rätt så trygg tror jag. Julia, jag tycker att vi vänder på koppen och kikar. En etta, du spelar lågt där, är uppe på 5, okej. Okay. Caroline. Ja, här är förutsättningen helt enkelt. Ja, det är tycke och smak. Vänta och öppna koppen, får du en sexa, ligger uppe på 9. Kanske att du ska ha lite lågt nu och sen öka i tredje perioden så att säga. Vi vänder. Ja, 4 så. Då ska vi se, ja, vi fortsätter. Nu är det sista omgången. Ni har ett kast var. Elin börjar som har 7. Om du vill. Om du vill. Klart jag vill. Jag kör. Förutsättningen är nämligen så att får du 5 eller 6 så är du ute. Men du är en gambler. Ja. Jajamän. Varsågod och skaka och vänd på koppen då. Och får du helt enkelt en 4, då är spelet klart. Likaledes om du får en... Nej, det är så är det. En 4 är det du vill ha. Över så är du ute. Okej, okay, du är en gambler så jag tycker vi vänder på koppen och kikar. En 4! Vi har en vinnare. Stort grattis Elin. Det blir du som får snurra på miljonhjulet. Tack så mycket för att ni ställde upp, Caroline och Julia. Lycka till nu med handbollen och kärra och så vidare. Och vi ses ju alldeles strax när vi ska snurra fram. Många miljoner hoppas vi till någon tittare där hemma. Då så, men nu tycker jag det är väl dags. Frispelet misstänker att det är lite lätt där. Att vi har någon med oss som ringer. Jajamän, det funkar. Hallå, hallå. Hallå, ja. Hej, vad heter du? Stig-Ove Svensson. Hej, Stig-Ove Svensson. Vart ringer du ifrån? Åbo. Från Åbo? Habo. Habo, ja, jag tänkte. Fagerull. Ja, precis. Välkommen, välkommen. Tackar. Ja, du vet vad som gäller. Ska vi titta? Vi har 1, 6 och 9 kvar bland luckorna. Ja. Hur känns det? 1, 6, 9, ja. Vilken vi tar. Ja, du. 9 säger fruga. Frugan säger 9 och vi markerar den. För det är väl så att vi alltid lyssnar på frugan, va? Ja, hitta. Inte alltid. Nej, inte alltid. Är det? Ja, vad för, men för det mesta. Ja, så att de vet ju ändå bäst, är det inte så? Ja, det är det. Ja, precis. Och det kom en tung suck. Ja. Ja, vad du hittar på idag då i Habo? Nej, vi har precis kommit hem. Vi har varit på campingen. Vi var nyligen kommit hem. Jag misstänkte nästan det. Alla är ute på campingen och så kommer de in och spelar bingolotto. Jajamensan. Ja, men det är väl helt fantastiskt tycker jag. Ja. Hopp, nej men då tycker jag att vi tittar och ser vad som är bakom nians lucka. Varsågod och vänd. Lanzarote. Det är jag. Det låter bra. Två personer, 8 dagar på Blue Village Flamingo Beach Resort. Till ett värde av 15 000 kronor. Tackar.
Så det blir till att lämna campingen i några dagar i alla fall. Men ja, det kan vara skönt. Lysande. Tack så mycket för att du ringde. Tack. Hej då. Hej. Och som jag sa i början på programmet, så i varje förening så finns det en eller flera ledare eller medlemmar som gör det där extra för alla andra. Om du har någon sådan i din förening, tycker jag att du ska ta chansen att nominera honom eller henne till Eldsjälsgalan. För femte året i rad kommer Folkspel att avrunda året med en riktig galakväll i TV4. Då ska vardagshjältarna i Sveriges fantastiska och unika föreningsliv hyllas. Årets eldsjäl, årets unga ledare och årets förening ska koras. Nu behöver vi din hjälp att utse 2011 års stipendiater. Gå in på tv4.se/eldsjäl och nominera din kandidat nu. Oj, det låter som 10 000 kronors frågan. Det är för ung för att veta vad det var, men Nils-Erik Bärens sitter på något moln och hejar på mig, hoppas jag. Nu ska vi spela miljonhjulet, Elin. Ja. Och du ser ju vilka summor som finns här. Det är ju inte klokt. Den lägsta summan som vi ska skicka iväg hem till någon tv-soffa, det är 100 000. Det högsta är 3 miljoner. Och du har 1-2 miljoner där, och det kryllar miljoner och sånt. Så att, jag tycker helt enkelt att vi startar hjulet. Jag har en liten pedal här under, ungefär som en symaskin, så att vi kommer igång och får bra fart på den och så. Och vi kommer att låta ut det belopp som hjulet stannar på till en enskild vinnare. Elin, vad skulle du göra med 3 miljoner? Med 3 miljoner? Ja. Jag skulle nog jobba mindre och träna mer. Jobba mindre, träna mer. Du ska väl nästan kunna köpa hela kärra HF? Ja, kanske. Varsågod och stoppa hjulet, så ska vi se vad det blir för summa. Oj, oj, oj. Nu, ja, tryck nu. Nu är vi spända. Där stoppar Elin hjulet. Och ja, det här är 3 miljoner, men det känns som det är bra fart, så att den borde kunna... Ja, det är frågan. Stanna. Aj! En 1 miljon. 250-500. Och kom igen. Ja. Och det är 750 000. 750 000 kronor. Tack så mycket. Elin, för att du spelat. Lycka till nu med handbollen. Säsongen startar. Och 750 000 kronor ska vi låta ut till någon lycklig där hemma. Tack för det. Och det är på... Lotto serielottnummer 3203 och 26 788 som har blivit 750 000 kronor rikare. Stort grattis, och vilken start på det här programmet, tycker jag. Och tack så mycket för att ni har varit med mig på min premiär. Hoppas att det inte gick för fort. En timme går ju rätt så snabbt. Mellan 7 och 8 kommer vi att sända resten av året, jag lovar. Och det blir inga avbrott överhuvudtaget. Och kom ihåg också, ni som fick en vågrätt rad på bingofinal, att ni hör av er till oss. För det är viktigt att ni kontaktar oss. Och så har ni en garanterad plats här vid miljonhjulet. Nästa söndag så blir det Johnny Logan, och vi laddar med massa fina vinster också. TV4 Plus är kanalen mellan 19 och 20. Och som avslutning får jag en liten blomma, och vi avslutar med Christer Sjögren.
men jag tror mjukt så som sammet de smeker. De utstrålar lugn och ger ro. Kom igen då, alla nu! Leende guldbruna ögon. Har jag förälskat mig? Bingolotto presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, dagarna du minns. Sportsom, cyklar, verkstad och tillbehör. Och Bokamp, bostadsrätt.